Min fru är här uppe idag också. Säg att jag och hon är kvar här tills hela jävla Hintons klubb stänger. Och så säger jag, vad ska vi köra mot ett bord? Alla har gått hem nu. Ja, vi kör. Så hon ställer sig här och jag rycker väl ner lite. Så, ja, nu kör vi om. Nu är det ingen här. Och så... Sluta skratta! Jag mimar fel, vad fan, så lite. Jag står ju så här, bara, åh, hej! Åh, hej! Åh, det här, det är poliserna från öarna, för fan. Kortväxta, bara, jag står så här, nu är jag ibland inte så här, nu kommer jävla drag där. Och så kommer Marcus in och så chef här. Så bara, vad fan gör ni? Här hade jag det lätt. För jag tycker det är genant. Liksom. Naken under och så den jävla västen här. Liksom. Vad fan gör ni? Så, jag känner, jag vill inte efter stativet. Vi står ju där. Varför är ni naken? Det är väl så varmt när vi letar. Man ljuger bort det. Jag tror att det kommer från var man är uppvuxen. Och det här är så intressant, för min farsa vet inte om man ska prata om det här. Men kommer du ihåg farsan? Jag kom på dig och morsan en gång när jag var typ 4-5 år gammal. Det var tisdag någonting. Så jag vet att jag blev hungrig så jag skulle väcka dem fint. Så jag sparkade upp den så här. Så den slog in så här. Pang! Och båda bara. Och jag tittade rakt in på er då. Kommer du ihåg detta? Nej, det gör jag inte. I alla fall, det var roligt att se hur du och mamma reagerade olika, för mamma låg, det var ju missionären by the way, det var jättepopulärt, detta är alltså 77, jag har kommit på det nu som tvåbarnsfar, det är jävligt praktiskt, man ligger liksom på sin fru så här. Ska man säga innan, om jag somnar så bara rullar du av, nej! Ja. Bara, så jag fångar dem i det läget och mamma hon tar tag i sitt täcke och drar det över huvudet så här. Syns ju inte så finns jag inte tänker jag. Men så min farsa tänkte såhär, det här är ju jättebra, nu får vi skoja bort det så vi inte skadar honom eller vad han tänkte. Så han blev en jävla hoppspindel såhär, helt klart bara, oj, jag tror jag tappade ringen här någonstans. Försöker vara rolighetsgubben, kommer du ihåg detta nu? Ja! Och det är så vackert. Och jag vet att jag stod där och tittade på detta i typ 5 sekunder och tänkte, nej, det här är inte för mig.